här är då mitt på studion Sankt Eriksplan, mitt i Stockholm. Måste jag gå på nypremiär för stans bästa show, Paradiso med Die Stuttgart-gruppe. Och det är en massa kändisar här, jag är lite sen som vanligt, men jag ska hitta allihopa och mingla i massor. Jag är ett litet stycke. Om jag har sett den här showen förut, nej inte den här showen, men jag har ju sett mina gamla väninnor tidigare. Dina gamla väninnor, vad tycker du om din beskrivning av dig i den här showen? Eller deras beskrivning av dig? Jag har bara sett den gamla beskrivningen, jag tyckte den var fantastisk, men det är klart att de kommer ju aldrig i närheten av originalet. Nej. Varför sitter du och gömmer dig för mig, Alexander? Vill inte vara med. Vill du inte vara med? Du ser ut som Michael Jackson. Jag vill inte vara med. Jag tycker ni ska respektera Alexander för att inte han vill vara med i bild. Ni har ju mig, jag vill vara med. Ja, okej, du le lite då. Ja, men det var bara för att du skulle komma som jag kom. Jag satt på med lösfränsarna för dig och allting. Du gjorde det, men gud vad söt och fin du är. Nej, men herregud, jag har väl aldrig ansträngt mig för att de ska tycka att jag är intelligent. Hade jag velat det så hade de förmodligen gjort det, men jag skiter faktiskt fullständigt i det. Men...